allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi äntligen öppna Cult Beauty. Det har tagit en bra stund för den att komma till La Suecia. Så, idag är det dags att öppna den här. Det här brukar vara en dunderfin kalender och den är precis lika vacker i år. Jag var lite skeptisk, för er som inte vet det så har Cult Beauty blivit köpt utav The Hut Group som äger bland annat Glossy Box och Look Fantastic och så. Och jag var lite orolig vad ändringarna skulle bli till kalendrarna. Med det sagt så brukar jag ju tycka om både Glossy Box och Look Fantastic adventskalendrar. Så jag tänkte att de måste ändå göra det bra. Den här är värd över 1000 pund. Och den kostade mig, jag kommer inte ihåg nu, men typ 3000 spänn. Den finns inte att köpa på hemsidan nu. Jag köpte den på första lanseringsdagen. Men jag såg ett mail ifrån Cult Beauty som säger att den kommer att komma in i stock en gång till. Så om ni går in och bevakar den på Cult Beauty så finns det en chans att ni får nästa omgång. Men jag, den här såldes ut första omgången på bara någon timme. Så jag gissar att det kanske inte finns så jättestor chans att ni får den. Jag har inte heller någon reklamlänk. Jag har tidigare haft det till Cult Beauty, men i och med uppköpet av Hut Group så har de inte etablerat några nya reklamlänkar vad jag vet. Så jag har inga. Men jag är skittaggad på att öppna den här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det gör mig så himla glad om du gör det. Jag öppnar ju så mycket adventskalendrar. Vi har redan öppnat närmare 70 stycken i år, vilket är helt galet. Det är så många fler vid den här tidpunkten i år än förra året. Så kalendersäsongen kommer att ta slut mycket tidigare i år än vad den har gjort tidigare år, vilket är ganska sjukt. För att ja, de har verkligen varit snabba på att släppa dem i år. Men vi kommer vänta på några ända till slutet. Ingen fara, hörni. Nu öppnar vi lucka nummer 1. Den här är ju vinglig som fan. Det kommer ju provocera mig till döds, ja. Står du still nu eller? Den här får inte åka i golvet, hörni. Det är alldeles för mycket kalendrar som har åkt i golvet. Och kolla, jag kunde vika bak dem. Det blir inget med det, med den här. Lucka nummer 1 ifrån Cult Beautys adventskalender är dags för nu då. Och i den så är det, vi börjar så jävla strong alltså. Det här är ifrån ett av mina absoluta favoritmärken i hela världen, Sunday Riley. Vi har fått en full storlek på deras CEO 15% vitamin C serum. Och jag pratar om det ofta, att vitamin C är en ingrediens som irriterar min hud väldigt lätt och som inte jag älskar. Är det några vitamin C-produkter som funkar rakt igenom så är det Sunday Rileys produkter. De är fenomenala och vilka resultat. Så om ni har haft problem med vitamin C men ändå känner att fördelarna av ett vitamin C-serum skulle gynna dig och din hud, då är definitivt en Sunday Riley vitamin C-produkt något för dig. Och den här är så jävla bra och så jävla dyr. Oh my goodness. Alltså jag blir så glad. Okej, så glad. Första storlek, eller full storlek Sunday Riley, typ 1000 spänn om det ens räcker. My goodness. Okej. Lucka nummer 2, den är här. Det här kommer bli en så bra kalender. Vi har två stycken här. Vi har nu skulle Spindelsvennis, min vän Ida, bli jätteglad. Hon gillar de här jättemycket. Det här är från, jag vet inte hur man säger märket, men Szechuan. Det är ett skalp, Szechuan är för övrigt ett svenskt märke om ni inte visste det. Det är skalpschampot och skalpbalsamet. Och jag har för mig, alltså jag är rätt säker, jag tänker nog ändå call it out, att hon älskar detta. Jag har hört andra väldigt bra grejer, så himla roligt. Det är alltså för att gynna skalpen riktigt bra. Älskar att det är både shampoo och balsam i samma lucka. Szechuan är ganska lyxigt och det är 100 ml av varje. Så det här är ändå en riktigt bra travel size för att få uppleva hur de känns. Jag visste, alltså jag vet ju att den här kommer vara bra. Det är ju liksom så att Cult Beauty har ju alltid gjort sjuka kalendrar. Så är det med det. Lucka nummer 3. Där har vi, det här är ju det här märket då, jag förstår aldrig någonting. Det är Malin plus Guetz, världens konstigaste namn, jag är ledsen. Men det är så random, jag förstår ingenting. Det är i alla fall deras perfume oil i rum, eller dark rum, rum brun. Och jag älskar ju parfymer. Och när jag säger älskar, den här kan jag definitivt bryta mig in i, för att den här ska jag absolut ha kvar. Okej. Jävlar. Jag tryckte bara en gång för att dela upp den lite. Jävlar vilken doft. Okej. Söt, verkligen en rom, eller rom. Rom är staden, rom är drycken. Gud, det är inte lätt nu. Ton, okej. Så jävla cool doft. Måste läsa definitivt mer om det här. Men det är en parfymolja
Väldigt bra också om man är om man tenderar att vara lite känslig mot parfym, så kan jag verkligen rekommendera att ni testar en parfymolja, för då slipper man ofta det här lite stickigare. Det är en traditionally dark och spicy aroma. Verkligen. Luktar jättegott, okej. Okay. It's a keep. Ja, obviously, jag har ju testat den. Okej. Okay. Mm. Ser ni vad som är här i, eller? Det är alltid flera stycken produkter i 25an på Kult. Jag vill bara öppna den först. Känner för att vara lite feisty. I nästa lucka så har vi fått... Åh, jag har ingen aning om vad det här är. Ifrån... det är Deeper Love Hair by Sam McKnight. Nourishing Mask. Hårmask alltså. Åh fy, luktar fruktansvärt. Åh fy fan. Luktar rutten skog. I'm so sorry. Jag tror att jag har den här goa. Jävlar vad den här luktar gott. Åh! Oh! Okej, okay, en hårmask. Jag har ingenting att säga. Jag har aldrig hört talas om märket någon gång. Och så är det ju ibland. Helt klart. Lucka nummer 5. Oh! Det här är Just the People. Ett superviralt hudvårdsmärke som jag tycker att alla pratar om jämt. Det här är deras fullstorlek Adaptogen Deep Moisture Cream. Och allt jag har testat ifrån Just the People tror jag har jag absolut älskat. Jag har inte testat någon kräm ifrån dem. Och det här är en pentapeptid moisture cream. I'ma keep that. I ain't giving it away. It's mine. Åh, älskar. Okej, okay, så mycket bra. Alltså den här luktar så gott. Nu har den typ växt till en söt, vaniljig, lite rökig bas på mig. Ljuvlig doft. Oh my lord. Okej, okay, helt svettig redan. Jag startade ändå fläkten för att jag visste att jag skulle bli alldeles till mig. Lucka nummer 6. Åh, boobies, I love you. En av de bästa solskydden ever. Helt transparent. Lämnar ingen typ av white cast eller något sånt. Den är verkligen ljuvlig i konsistensen. Det är en vattenresistent solskydd från Supergoop som heter Unseen Sunscreen. Och jag tror att många av er kan ha sett, till exempel, det är väldigt många som gillar den som är lystervarianten med mycket skimmer som en primer. Det här är ett grymt solskydd. Så vill ni testa ett riktigt bra solskydd? This is it. 15 mil, helt ok ändå. Tillräckligt att du verkligen kan testa den liksom. Very nice. Är det 6 nu? 7 eller? Vad är det här då? Åh! Ifrån märket Celens, som jag tror det också är ett sånt där riktigt lyxmärke, så är det deras vitamin D Concentrate. Fortifying och Restore. A high potency... potency, tror jag man uttalar förresten. Pro vitamin D3 Concentrate enriched with replenishing lipider. For dry, compromised and problem skin. Okej, okay, jag måste läsa mer om den här, tror jag. Åh, sexy flaska. Den här är ju dyr, jag ser ju det. Jag känner det på auran att den här är dyr. Åh, my lord. Okej, okay, okej. Okay. Andas, Margareta. Drick lite vatten. Okej, okay, jag dricker lite vatten. Lucka nummer 8. Vi har fått lyxmärket Augustinus Bader. Vi har fått ganska mycket Augustinus Bader både förra året och i år i kalendrarna. Och det är ju verkligen ett sånt där märke som är på alla släppar. Alltså jag måste bara kolla. Nej, den är avstängd eller? Jag är lite stressad, det luktade lite bränt. Och min locktång, jag har ju obviously locktat håret för en stund sedan. Jag tänkte om den var varm fortfarande. Men det är den inte. Stressnivån, skitsamma. Det här är The Rich Cream i alla fall. Och det är ett väldigt intressant märke. Om ni tycker att hudvård är roligt, vilket jag kanske gissar att ni tycker om ni tittar på den här videon. Googla verkligen Augustinus Bader, hur deras system, alltså TFC8 eller vad fan det heter, funkar. Det är ett väldigt intressant grej. Kul, väldigt dyr, väldigt lyxig. Tror att många skulle tycka att det var kul att testa. Fan vad en del av de här luckorna är svåra att öppna. Oh! Okej, okay, ifrån Bioma. Och jag har inte testat någonting från dem. Så har vi fått deras moisturizing gel cream med niacinamid, grönt te och triceramid. Ceramidkomplex. Sorry. Jag är så jävla taggad. Alltså det här märket är också överallt. Och jag älskar sånt här när det står exakt. Först ska du rengöra, sen ska du tona eller mista, serumsteg, moisturize. Och då är den inringad.
Ljuvlig. Gud vad kul. Har ni någon erfarenhet av Bioma? Jag har tittat på deras grejer supermånga gånger, men det har liksom aldrig blivit av att jag har testat. Jag testar så himla mycket grejer och jag har ju liksom bara ett ansikte liksom. Så very excited about that. Om jag gillar den så blir det ju definitivt kanske införskaffning av fler produkter liksom. Åh! Oh! Boobies! Jag trodde vi skulle få se dig så många gånger i år. För det var verkligen årets produkt, eller en av årets produkter förra året, som kommer varenda jävla kalender. Och ni vet att det här är min boo. Alltså, när jag snackar Holy Trinity hudvårdsprodukter, då är det typ den här K18 och Living Proofs torrschampo typ. Alltså det är helt sjukt. Det här är alltså från märket Color Wow, deras Dream Coat Spray. Och det här är en antifrizz spray som också ger glans och får ditt hår att hålla styling bättre. Och man sprayar i det i blött hår. Det är också värmeskydd i den här. Man sprider den i blött, nytvättat hår och sen aktiverar man den med en värmeverktyg. Hårblåseborste eller plattång, locktång etc. Och det ger håret den mest amazing. Och man behöver inte göra det varje dusch utan typ var tredje dusch räcker. Och den är absolut ljuvlig, inte bara antifrizz utan också om det är fuktigt ute, vilket det alltid är i det här jävla landet. Typ när det börjar regna så nu liksom i höst, så håller det liksom håret bara... Prestige, älskar. Ljuvligt, kul att den är med. Men jag har nästan inte sett den i några kalendrar nu. Om någon. Förra året så var den med fan i allting liksom. Lucka nummer 12. Åh! En neod. Ett neodserum. Och jag vet inte om man säger neod, men neod. Det är... Vad heter det? Deciem som gör eller äger märket. Och det är typ ett lyxigt The Ordinary, om ni förstår. Det är samma märke som äger The Ordinary, eller som tillverkar dem och som gör det här märket. Och det här är lite mer komplexa produkter. Det är inte renodlade produkter som typ The Ordinary, du vet såhär hyaluronic acid, niacinamid, blä. Utan de här är komplexa liksom så. Det här är deras multimolecular hyaluronic complex. Så ett multi återfuktande serum helt enkelt. Och fan vad nice. Skitkul. Det jag har testat ifrån märket har jag älskat. Så jätteroligt. Gud, nu rinner om mig. Nu är jag så taggad så jag svettas, hörni. Ni får ursäkta mina svettlökar. Nu ska vi se här. I lucka nummer 13. Vad har vi här då? Vi har fått den här i någon annan kalender också i år och jag blev lika glad då. Det här är ifrån märket Medicate. Och Medicate är ju ett fantastiskt märke som är otroligt högpresterande. Och deras retinoler, som det här är, det här är deras retinat så svårt ord, kräm, och det här är alltså retinol, och jag tycker alltid det är lite läskigt när retinoler är i kalendrar, men jag fattar det, folk kommer alltid göra fel och jag kan inte rädda alla. Läs på lite om retinol om ni ska börja använda retinol. Jag använde ganska exklusivt, eller egentligen helt exklusivt, Dermaceutics retinol. Det var det retinolet som jag fastnade för mest och sen har jag liksom hållit kvar vid det i flera år. Älskar resultatet utav det. Och Medicate ska tydligen vara vansinnigt bra och det gör mig så glad. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Jag ska nog testa det. Så fort min retinol ifrån Dermaceutics är slut nu, så tror jag att jag ska hoppa in i Medicate tåget. Pestdyrt. Så ljuvligt. Ja, vad roligt. Vad glad jag blir. Så lyxig kalender redan alltså. Lucka nummer 14. Där har vi ifrån Ren Skincare. Så har vi fått någonting annat än deras AHA Glow Toner som vi får varenda år i 100 varianter. Kartongen är inte superlyxigt limmad alltså. Jaha, jag la den där nere. Hej då. Var hamnade du då? Den hamnade ju faktiskt precis vid mina fötter så jag kan ju sträcka mig. Tycker ni inte det? Och gud vad långt ner den var. Herregud. Det här är i alla fall deras Brightening Dark Circle Eye Cream. Även den här är i fullstorlek, gissar jag, för det är 15 ml ögonkräm. Det känns som en fullstorlek. Har inte testat den här, men Ren överlag tycker jag är ett roligt märke. Och ett väldigt bra märke. Så det känns ju roligt. Dark Circle Eye Cream. Fräscht. Så jag är trött på den här förkylningen. Nu är jag i alla fall väldigt pigg igen. Lucka nummer 15 har vi tre saker i. Först och främst så har vi Hum Hair Sweet Hair Vitamins, det är alltså såna här hårvitaminer. I don't care. Okej, jag tror på vitaminer. Saknar du någonting så kommer du få jättefina resultat av att äta såna här supplements.
Men det är ju förutsatt att du saknar någonting. Och det borde du gå till läkaren och ta reda på vad du saknar, så att du slipper käka vitaminer i all oändlighet i onödan. Sedan är det Mabu, Mabu, vad var det jag sa för någonting när Dreamcoat var här? Det är K18. K18 är ju en behandling som reparerar håret. Och det här är en ministorlek. Det här kanske räcker till 2 gånger kanske för mig. Och det här är en helt ljuvlig produkt. Väldigt dyr, men jag har aldrig fått så fina resultat av en hårprodukt i hela mitt liv. Och sist i den här luckan så är det ifrån... Det är en healing oil ifrån Virtue. Jag har ingen aning om vad det är. Jag älskar när det är multiprodukter, eller alltså flera produkter i en lucka. Jag hade typ blivit glad bara av K18 när den är här. Och jävlar vad kul, jag är så glad för er skull som får chansen att testa K18. Jag trodde att den skulle vara med mycket fler kalendrar i år, eftersom den har varit så jävla hypad. Men alltså jag älskar K18. Oh my god. Old. Ljuvligt. 16. Fan, vi är bara på lucka 16 hörni. Och vi har fått så mycket grejer. Charlotte Tilbury. En full storlek från Charlotte Tilbury. Vi har fått en ögonskuggspalett. I'm so excited. Vilken har vi fått? Exaggerize. Oj. Oj vad beige han är. Ja jävlar vad fin. Det här hade ju varit en dröm i mitt professionella makeup artist kit. Tänk dig brudluckarna med den här. Tänk er balerna. Tänk er alla special occasions i hela världen. Och jävlar vad fin. Jag tycker jättemycket om Charlotte Tilbury's ögonskuggsformula. De är ganska så här mjuka. Men jag tror också att det är väldigt mycket Charlotte Tilbury. Det ska vara mjukt och följsamt och väldigt enkelt att använda. Och det är det verkligen. Åh! Älskar, gud vad roligt att vi fick lite smink. Nej, jag har fått över 10. Vilken jävla fitta. I 10:an så fick vi, ifrån The Inky List, så fick vi Polyglomatic Acid. Och det är Locks in Moisture for Smooth Skin Instantly. Jag har inte testat den här, är fullstorlek, by the way. Jag har inte testat den här, men jag har för mig att den här är ganska populär. Det känns som att jag verkligen känner igen det här namnet. Helps locks in the moisture. Jag vet faktiskt inte mer än så. That's nice. Treat är det. Det är en treatment, not a hydrator. Exciting, men alltså jag är kvar på Charlotte Tilbury. Alltså den här parfymen, det är något av det godaste jag doftat på i hela mitt liv. Det är det sjukaste. 17 är vi på nu. Sorry 10 att jag missade dig förut. Men du fick ju göra din entré nu, det är ingen fara. Oj, en till hårmask. Bussigt. Det här är från märket Hair Gain. Deras Nourishing Miracle Treatment Hair Mask. I have never heard of you. Oh, it's so pretty! Jag älskar såna här plåt, eller vad man ska säga, tuber. Så jävla snyggt, okej. Hårmask. Har aldrig hört talas om. But I'm excited to try you. Är det någonting som jag kan testa mycket så är det typ hårmasker och sånt. Det går mig också åt. Eller jag gör i alla fall. Bränner igenom det fort som satan. Lucka nummer 18 har jag också flera grejer. Och det är flera smink. Oh my god! Nej, det är 5 sminksaker. Okej. Andas Margareta. Andas. Jag får en. Först och främst ifrån. Ja, Rowan. Så har vi fått en Row Glow Skin Stick i glazed. Det här ser ut och känns som en fullstorlek. Åh, så sleek, så sexy. Åh, jävla vilken fin. Okej, ett glow stick då i första delen utav den här luckan. Alltså, vilken jävla kalender. Eller vilken jävla kalenderlucka. Row Glow Skin Stick. Sedan är det Hourglass Caution Mascara. Det här är ju ingenting supernytt ifrån Hourglass. Väldigt populär. Vi har fått den i Ultra Black. Vi ska se om ni ska få se hur den ser ut. Oj, oj, oj. Extreme Lash Mascara i mini. Har inte testat den här. Jag har testat ganska mycket från Hourglass. Men jag har inte testat den här. Den här jävla lapparna inuti är lite tokig. Supersöt. Sen har vi fått en... Hydrating Pure Canvas Primer ifrån Laura Mercier, vilket är svinhärligt. Alltså det här är ändå en stor storlek. Det här är ändå 25 mil. Det är mer eller mindre en full storlek. Alltså, fan vad nice. Jättehärlig återfuktande primer. Alltså verkligen, den är kanoners.
Sen har vi fått ytterligare en bra storlek. Det är The Impossible Glow ifrån Pi. Deras Highlighting Drops Illuminator. Och den här är, jag har testat de här innan. Jag har de här i mitt skåp. Jättefina, perfekt i din body highlighter också. Jättebra, tycker jag väldigt mycket om. Och sist men absolut inte minst har vi fått en Cream Glow Power Bullet ifrån Huda Beauty. Och vi har fått färgen Hustla. Och det känns, jag ska bara ha en pincett här, känns som att jag faktiskt äger den här färgen. Men jag ska visa er hur den ser ut. Jag kommer nog känna igen, jo men jag har den här. Ja, det har jag. Det är alltså en brun-ish. Ja, jag vet inte hur jag ska förklara den. Svinfin, fullstorlek jävla Huda Beauty den här. My goodness, älskar läppstiften från Huda Beauty. Okej, vilken jävla lucka hörni. 18, I love you boo. Är den här, ska den här vara så eller? Älskar lucka nummer 18. Det var den bästa luckan i den här kalendern hittills. My goodness. 19 har vi här uppe, ska vi se vad som är där i. Vilken jävla kalender hörni. Herregud. Okej, jag brukar showa och skimma varje gång som Sol de Janeiro kommer med en kräm. Vi brukar få bam bam creamen, men det här är ju faktiskt, helvete in då, luckjävel. Det här är ju faktiskt min favoritdoft ifrån Sol de Janeiro. Jag älskar bam bammen, jag älskar den ljusrosa relativt nya Bella, vad den nu heter. Och så, men alltså den här, Bom Dia cream. Den här doftar helt fantastiskt och den här är också milt milt exfolierande. Så man blir så återfuktad och så mjuk av den här. Och det här är faktiskt, alltså den är jättedryg så det här är faktiskt en riktigt stor storlek. Okej, okay, I'm so excited, vi har bara fått plupp, plicke plutte, plutt av de här. So excited, blir så glad. 20, okej, när jag beställde den här kalendern så köpte jag också, jag har aldrig testat någonting från Glow Recipe. Och jag har alltid velat, så jag beställde faktiskt deras stora kit inför julen. Alltså typ stora kit med alla deras produkter som jag tänkte testa. Jag vet inte om den här är där i, men det här är i alla fall, alltså den här personen, eller det här märket trendar på TikTok och så hela tiden. Det går inte en dag utan att jag scrollas förbi en ny människa som pratar om det här. Och det här är Glow Recipes Watermelon Niacinamide Dew Drops. Och de här ska man tydligen få en helt vansinnig glow av. Och the amount of times som jag har suttit och bara, ska jag beställa en, ska jag beställa en, ska jag beställa en, och har fegat ur. Men nu har jag som sagt, det står borta vid min dator här, beställt ett helt kit. Jag kommer visa det på något sätt här snart, men jag vet inte hur. Okej, jättekul, så taggad. 100% SD. Fan alltså, jag kommer behålla alldeles för mycket från den här kalendern. Gud vad det kliar här med min lilla snok. I lucka nummer 21. Där har vi någon typ av olja tror jag. Det är, oj! Okej, vi har fått Dr. Dennis Gross. Det brukar ni se lite då och då. Vi har fått flera stycken saker i år. Det är deras Pore Perfecting och Refining Serum. Gud vad roligt. Jag har aldrig testat det här från Dr. Dennis Gross. Det är ju ett sånt här doktormärke som verkligen gör aktiv hudvård som ska göra saker liksom. Och Pore Perfecting och Refining Serum tror jag många ska tycka om. Okej, 22. Pess. Pess, pess, pess. Så. Jag tänker inte bryta av en nagel, jag gör det bara inte. Jag ramlar ihop och där hörni. Det här är från Dr. Levi, som är ett märke ifrån Switzerland, alltså Schweiz. Och det är Dr. Levi, det finns i Sverige på Skin City. Jag har testat några saker, jag har också två stycken saker i mitt skåp som jag tänker att jag ska testa snart. Det här är deras Pollution Shield Skincare Finisher. Det måste väl vara SPF ändå, eller? Nähe. Apply after your skincare routine and before makeup. Är det typ som en primer då? Den ska i alla fall hjälpa mot blue light, infrared, household chemicals, ozone lagret och urban pollution. Did not know I needed this, but now I do. Okej, jag måste googla det här direkt. Pollution shield. Till den här kalendern så fick jag också en liten katalog med information om kalendern. Jag har inte tittat den än såklart. Men jag kanske står något mer där i. Super exciting. Okej, very nice, very luxury. 23 då. Åh, lilla brehåsjehå.
Briogeo, jag vet aldrig hur man säger det här, så har vi fått deras Briogeo Superfoods Avocado Kiwi Mega Moisture Hair Mask. Tycker jättemycket om allting som jag har testat ifrån märket. Det här är från tredje hårmasken vi har fått, eller? Den här, ja, och K18 har vi fått. Vi har väl fått en till hårmask, eller har vi inte det? Jo då, den där lilla busen som jag inte så. Alltså jag får ju typ hellre mycket hårmasker eller reparerande treatments så här, än massa schampo och balsam och sånt. Jag tycker ju det är roligare att testa personligen. Med det sagt, eftersom vi har fått så mycket bonus i luckorna, så gör det mig inte ett dugg arg faktiskt. Jag kan inte släppa hur gott den där parfymen luktar, hörni. 24, det är våran julafton alltså. För er som inte har koll på när vi firar julafton i Sverige. Men vi har ju 25 luckor i den här. Vi har ju 25 luckor i den här för att det är en brittisk kalender. Men oh my goodness. Oj, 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 oj. Det här är från märket Biossance. Vi har fått ett 50 ml serum från Biossance. Squalane och kopparpeptider som ska plumpa huden. Och de kommer reparera oss. Oj, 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 vad vi kommer vara reparerade, hörni. Oj, oj, oj. Du vet, den kommer laga våra själar. I alla fall min trasiga jävla själ. Kolla vad jävla stor den här är. Oh my goodness. Instant hydration with hyaluronic acid och paracress. Alltså Biossance är lyxigt. Woo! Okej, okay, so exciting. Här sitter jag och håller med jävla blending brush. Holy shit, jag är helt förstörd efter den här kalendern. Okej. Okay. Juldagens luckan är... Jag kan inte andas. Jag får en stroke. Först har vi fått en full storlek ifrån märket Pharmacy. Deras Honey Halo Ultra Hydrating Ceramid Moisturizer. Lägg av. Nej, men alltså den är så fin. Oh my goodness. Oh my goodness. Om den här bara hade varit i luckan så hade jag blivit glad. Och det är en hel hög saker som jag älskar. Vänta ni bara. Okej, okay, så himla roligt. Det enda jag testat ifrån Pharmacy är deras cleansing balm. Som är så himla bra. Okej, okay, jag dör. Lucka, det är första i. Och vad har vi fått här då? Ifrån Drunk Elephant så har vi fått en 60 ml best number one jelly cleanser. Och det här är inte en full storlek, men det är en stor storlek, kolla. Ah, nej, men alltså, jag är så glad. Jag tycker jättemycket om Drunk Elephant. Jag gjorde nyligen på Instagram en typ så här mina favoriter från Drunk Elephant, eller det bästa jag har testat ifrån Drunk Elephant hittills. Och jag tycker att deras hudvård är exemplarisk, alltså så bra. Jag har inte testat den här cleansen, och det ska jag verkligen göra. Okej, okay. Jag skulle ha köpt två sådana här kalendrar. Jag vill se att någon av er ska vinna det. Sen har vi från 111 Skin. Jag vet inte om man säger 111 Skin, whatever. Det är deras 30 ml mask, Oxygen Express Max mask. Och det här är ett jätteruxigt märke. Ändå 30 ml, den ser ganska liten ut. Men den här får du nog en hel del användningar av. Jag vet inte vad den ska göra riktigt. Men alltså det är en mask, I'm so excited. Alltså shit. Sen är det ett litet ljus, och det är från Joe Loves, och det är deras Christmas trees. Det här är alltså, Joe Loves är alltså samma skapare som Joe Malone. Och jävlar vad gott den här luktade. De gör fantastiska ljus. Det första ljuset jag någonsin fick från dem fick jag väl antagligen i min, den brukar vara med nästan varje år, i någon av de tidigare åren utav Cult Beauty. Men snälla Bam Bam Creamen åkte iväg åt fanders. Och det är ljuvlig, alltså de är så fina. Sen har vi någonting mjukt här. Mulberry Silk står det på utsidan. Ah, det är en sån här, ni vet, sovmask i silk. Ändå en söt grej. Det står inget märke eller så, så jag gissar att det här är kanske Cult Beautys egna då. Och det sista i den här lådan. Jag är så glad. Det här är ifrån Lenage. Oh! Och det är deras lip sleeping mask i chocolate. Jag har inte testat chocolate innan, men jag har, gud nåde mig, testat Lenage lip mask. Det är en av de bästa punkt läppmaskarna för dina läppar. Jag har tre eller fyra gånger hemma nu liksom. Det står en i badrummet och en i sovrummet och en i handväskan och en här i mitt sminkbord. Chokladen är ganska ny och jag har inte testat den. Jag ska bara... Åh, luktar verkligen choklad. Okej. Okay. Ah, vilken jävla lucka. Fy fan! Cult Beauty, vad fan har ni gjort? Vilken jävla kalender. Jag fattar ju varför det här är en typ av kalender som bara...
borta, slutsåld. Någonting som många tror jag kommer fråga och som brukar jämföra sig, vad tycker ni mot den här mot Space NK? Alltså, spontant känner jag att både den här och Space NK är ju jättebra. Det handlar bara om personlig preferens. Man kommer inte vara ledsen om man får någon av de här liksom. Skillnaden är kanske att kultbeauty ser lite svårare att få tag i. Space NK har ju verkligen ökat sitt sortiment. Jag ser ju hur otroligt populärt den är. Och jag ser att de har ökat sina enheter. Men kultbeauty har en kultstatus när det kommer till det här. Space NK är ändå relativt ny på det här. Det här är en utav, om inte den bästa, jag måste liksom suga på den lite till min sammanfattning sen. Den bästa blandkalendern i år, alltså från ett företag som blandar sortiment från olika märken. Ljuvlig kalender. Absolut ljuvlig. Jag blir så himla glad. Tack för att ni kikade idag. Det betyder jättemycket för mig. Ha en fantastisk dag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar som sagt svinmånga adventskalendrar. Och resten av året så gör ju jag vanlig skönhetscontent om ni är sugna på det. Ha det så jättebra, så syns vi igen i min nästa video. Hej då!